Fan, det är en sak jag tänkte på idag. Man har liksom, eller jag då, ute och åker med bilen ibland och man är helt lost. Man har ingen jävla aning om var man är någonstans. Du vet, det finns ingen nät, telefonen och det börjar bli mörkt där. Man har ingen GPS, ingenting funkar. Man åker åt alla jävla håll och hittar ingenstans liksom. Och så bara, götterna, jag fick igång telefonen nu. Satelliten funkar, jag får i alla fall igång Google Mapsarna. Trycker man den här. Och så hör man. Kör mot nordväst. Nordväst. Hur i helvete ska jag veta vad nordväst är? Jag vet ju fan inte ens vad jag är. Ska jag gå ut och kolla laven på träden? Eller? Nej, jag fattar inte riktigt det där. Kör mot nordväst. Ja. Nej, men tack så mycket då, Google Maps. Kändes som att du skulle hjälpa mig en stund, men jag fattar inte ändå. Men tack ändå. Ha det bra.